Micke där igen och välkomna till julgransplundring på Boots! Yay! Okej, 3, 2, 1, go! Let's burn this shit! Bolle! Theo! Ni måste vara! Fire Squad! Oh my god! Fire Squad! Get the water buckets! Va? We don't have any water buckets! Get this! I'm so hot! Yeah, hey! Burn, baby, burn! Yeah, I'm burning! Ska komma igång! Burn it! Oh my god, det är snabbt! Alright, burn! Hej! Woho! Theo! Jag ser lite torr ut! Du förstör elden! Ja, det var typ meningen. Men åh, jag skulle lika gärna tagit upp det här. Fire arrows! Oj! Sköt mig! Vilka? Jag har ju armor! Jag skulle skjuta på sidan! Nej, vad gör du Theo? Idiot! Idiot då! Det såg lite torr ut. Nej. Den ska vara torr. Burn zombie in the night. It's so warm. Det var jag som slog dig. Oh, nu är det bara stammen kvar. Är det? Random glowstone blocks everywhere. Ska vi behålla glowstone blocken? Theo, ta dig sönder. Jag ser inte touch. Rör inte. Don't touch you. Slår du mig igen? Ja, det gör jag. Du, jag hetar dig, Theo. Den brinner i soluppgången. Stopp! Den brinner i soluppgången. Stå här borta i askullet. Ser du, säger inget, han håller på att jaga mig med svarta. Jag sa stopp! Hörrni, testa på F1 och kolla här. F, nej! Aj, stopp! Everything burned down. Aww. And now this is how we're going to... Har du fire att jag put in? Ja, då. Oh, Jesus. Kolla, okej, så det var den julgranen. Nu ska vi bara klära ut det sista, men det gör vi off camera. Så vi säger tack för den här julen. Och vi ses i nästa video. Tack för en liten, bye bye.